Nu ska vi skrapa triss och vi anropar Arne Mårtensson i Dalby. Ja, men jag hör det i alla fall, men ser det inte än, Arne. God morgon, Arne. Där är du. Hej, hej. Hej, hej. Har du hunnit vara ute? Ja, nu ser vi det också. Har du kunnat njuta någonting av snön, Arne, eller har du varit tvungen att hålla dig inomhus? Ja, det har vi gjort. Ja. Vi har ju en decimeter snö, men det är tillräckligt för att åka skidor i alla fall. Ja. Jag förstår. Men nu ska vi göra roliga saker. Nu ska vi skrapa triss. Och vill du börja med åren eller summan, Arne? Jag tänkte att börja med åren, ja. Ja, men då gör vi det. Vi har Tove på plats här i studion. Vilket nummer ska Tove räkna fram? Ja, vi har 13, hade ju tänkt. Ja. Ja. År 13. Det tycker vi är 13. Nummer 13. Det tycker ni är en tursiffra. 10, eller? 11. Ja, det råkar inte vara en fred efter det. Så att detta behöver inte vara otur idag. Det är lördag ju. Ja, det är det. Då börjar Tove att skrapa här nu. Så håller vi tummarna. Ja. Ja, tack. Jag får höra vad det gör för någonting. Och det blir 15 år på den första. Och sen har vi 10. Och 20 på sista brickan på första raden, Arne. När vi går in på andra. Ja. Och där har vi 25. Och en till på 25. Ja. Och så kommer en på 15 när vi går in på sista raden. Mm. Där har vi en på 20. Kan bli många år det här. Ja. Det kan det bli. Ja, det kan det. Och där kommer en på 10. Mm. Det kan bli vad som helst, Arne. Ja. Vad är det? Är det sista rutan som gäller? Det är det. Och där är det 10. Så 10 år. Men det kan bli allt från 1,2 miljoner till 12 miljoner. För nu gäller det, Arne. Vilket nummer ska Tove räkna fram när det gäller summan? Nu är det 19, om du hittar dig. Mm. Yeah. Då bläddrar vi fram nummer 19. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Nummer 19 börjar vi skrapa. Yeah. Är ni många där hemma som sitter och håller tummarna nu? Vi är inte många där. Inte många? Vi har inte berättat det för någon. Det blir en liten överraskning. Vad spännande! Och det är många som tittar på oss just nu, så att nu blir det många som blir förvånade. Det kan ju vara så, ja. Vad härligt. Nu ska vi se här, Arne. Tove, du får hjälpa mig. 10 000, 100 000. Precis. Och sen en på 30. Och en på 30 på första raden. Mm. Och där har vi 50. 15 000. Ja. Och en till på 100. Det gillar vi. Ja, det kan vi ta. Och en till på 15. Går vi in på sista raden. Nu ska det avgöras. Ja, det är alltid sista raden som gäller. En till på 10 000. Mm. Och en på 30 och det avgörs på sista. Och det är 10 000, så 1,2 miljoner till Dalby, Skåne. Ja, tack så mycket. Stort grattis. Tack så mycket. Ha det riktigt härligt nu i snön och hälsa hela familjen. Tack. Ja, hej hej. Tack så mycket. Hej då.